Tjenare! Idag är vi tillbaka här på altanen. Det blev ju så bra sist med pizzan då. Så idag tänkte jag vi gör en annan klassiker. En kebab! Det låter ju fantastiskt. Och gött. Och jag har förberett lite då. Skurit upp köttet. I små strimlor då. Så jag har tagit fram ett fat med lite olika kryddor som man kan ha till det här då. Förberett här, det är så tråkigt att stå här och titta på. Ja. Så vi sätter väl igång och fräser lite kött här då. På stekhällen idag då. Stekhällen är rätt så bra att ha. Det är ju enkelt, smidigt. Man kan göra massa maträtter på den. Om man bara en skvätt olja. Jag tar med den stora stekspaden. Här är rökt paprika, det är spisskummin, oregano, vitlökspulver. Jag lägger en länk här nere, eller jag lägger alla kryddorna nedanför. Så det är lättare än att få rabbla alla. Sambal, olök och ja, det är många. Och jag köper fläskkarré som jag har strimlat av. Jag tar en liten slät olja till här ändå. Och så behöver man ju ha en liten god sås till det här med. Jag vill ha vitlökslite. Så har vi turkisk yoghurt, fyra rejäla skedar, det är nästan, vad var det i den, det är 500, det är ungefär 4 deciliter då. Så tar vi ungefär samma mängd med majonnäs. Den är för jäkla god. Och kebab går att göra på många, många olika sätt. Jag har kollat runt lite här. Alltså det finns ju lika många recept som det finns i kebab. Ätare. Och så tar vi och river några vitlöksklyftor.
2 stycken brukar vara bra i en sån här. Men de var så små så jag tar 3. Jag var så små, jag tar en fjärde här. Jag brukar gärna fastna här på baksidan så man kan skicka i det så. Vänder vi lite på det här. Oj. Ja. En del bitar har blivit lite tjockare, men det gör inget. Och så ska vi ha lite chilisås. Ungefär en matsked per deciliter kanske. Så. Och ska vi ha en tesked med rökt paprika. Och lökpulver. Typ en halv till en tesked. Så. Rör vi ihop den här. Hade ju en vitt här, det är bättre att ta den då. Man har en liten plätt vatten i för att få en lite lösare sås. Det här ser bra ut. Köpte Samirs stenugnsbakade pitabröd. De säger han i reklamen att man kan värma i brödrosten i 40 sekunder. Jag tänkte jag värmer dem väl här på stekhällen lite. Så. Den blir bra. Vände vi bröden lite här. Varma.
Ja. Lite pepperoni ska vi ha också. Det är gött. Ja. Det är gött. Tack. Så. Får väl se om de i familjen är hungriga nu. Det är inga öppningar i de här. Jaha. Så. Lite sallad i botten. Lite kött. Lite sås. Svårt för er att se det. Så där. Gurkor. Tomatskiva där. Pepperoni. Ja. Ta lite sås till där med. Så. Oj, oj, oj. Ja, det smakar bra kebab. Mycket gott. Mm. Oj. Det här kan man ju faktiskt ta med sig. Förberett lite olika burkar. Kryddat köttet färdigt hemma och så kan man ju steka det på sin lilla stekhäll om man har med sig den ute på öppen eld och så liksom. Ja, det här blir fantastiskt. Mm. Abbe, maten är klar. Mm. Det var allt för den här gången. Hoppas det var lite lärorikt. Om ni gillar det ni såg, glöm inte att prenumerera. Vi ses nästa gång. Ha det bra.